Mattisborgen i Mattisskogen. Här i borgen med dess höga torn och tjocka murar så är man trygg som räven i ligan och örnen på klippans så. Så. Tack, Louise. Tack ska du ha. Men så har det inte alltid varit. Nej, det fanns en tid då dessa två rövarband var dödsfienden. Och det är de som ni ser inte längre. Nej. Och det är en fröjd, ska ni veta. Det vi ska berätta för er nu är hur vänskapen mellan Ronja och Birgit så att dessa två rövarband slog sig ihop och blev vänner. Långt bort av alla minnen så hade Morka ätten och Mattis ätten legat i luven på varandra. Amrik! Stegen! Undis! Rövare hade de varit i alla tider och en förskräckelse för allt hederligt folk som med sina hästar och vagnar måste genom de djupa skogarna där de höll till. Och det gick väl an så länge Borka höll sig borta i Borkaskogen. Men så en natt flyttade han helt fräckt in i Mattisborgen utan att fråga om lov. Över hela munten. Hundtidningar. Borka, kom hit. Om du törs. Mattis, va? Man kan väl få skoja lite? Jo, du skojar färdigt, jag kan lova dig. Ja, det var bra att du kom, Mattis. Jag skulle ha kommit förr. Det var en sak som måste göras färdigt först. En liten dikt jag skrev nu på morgonkulan. Klagosång. Över en död borkarövare heter den. Lyssna nu på mig, Mattis. I Borkaskogen där kunde man inte vara och bo längre. Där svärmar knäktarna omkring som fäflugor. Ja, och någonstans måste jag ju ta vägen med hustru. Och barn och alla mina rövare. Hör det här bara. Men en brus bas går röva åt sig någon annans boplats. Utan att fråga, så gör ingen. Det var någon hut i sig. Det var väl ett märkligt tal, va? Och den rövare. Mattis, du kan väl låta tala vid dig? Det är väl ingen idé att bråka något vidare om det här med Borkafestet? Borkafestet? Ja. Nu blir här antingen en klagosång över en död borkarövare. Eller så lämnar du och ditt anhang Mattisborgen samma väg som ni kom. Ja, här kan nog bli klagosånger av både det ena och andra slaget. Men i Borkafestet har jag gjort mitt bo och där... Ja, där stannar jag. Hur det blir med en saga Morka, det kommer att visa sig. Ja, det kommer att visa sig! Tills fattas rackelhane! Håll du din stora trut i vår bästa med längden! Och du med bästa med längden ska visa dig! Ja. En annan gång, kvittstöd! Tvi! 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 Jag ska ta den här skitstöven och så ska jag vräka honom i helvetesgapet. Men det är odugligt, Mattis. Du måste vara listig som en gammal rävhona. Ja, men med våld går det inte. Att vara listig som en gammal rävhona ligger inte för mig. Nej, det gör ju inte det. Mattis. Ja. Satan, så rackelhanan! Ja. Vad ska de där göra med de fäders julgamla vård? Skitstövlar gör de med! Då skulle man ju kunna tro att Ronja och Birk skulle bli dödsfiender de också. Men si barn är ju klokare än så. För efter att Ronja hade räddat Birk från att trilla i helveteskapet att Birk i sin tur hade räddat Ronja från att frysa ihjäl i Mattisskogen om vintern. Ja, då hade de det plötsligt svårt att tycka riktigt illa om varandra. Jag känner hur vinter rinner ur mig. Snart är jag så lätt så jag kan flyga. Flyg då? Det finns säkert fler vildbitar och far som du kan plockas med. Ja, jag får se hur jag gör. Jag måste skrika ett vårskrik, annars spricker jag! Ah!
är så bra bara som hon är. Bara i våren. Och det tycker jag om dig för. Birk barkar så. Men det kan inte träffas annat än i smyg. Så är det. Och jag avskerar saker i smyg. Jag också. Men det är ändå lån. För min skull. Alla dagar vi barkar så. Det vet du. Vi får se vad som har hänt. Något nejsamt måste det vara. Det är mest på er. Ja, det kan du tro. Du får se själv. Ronja! Kom! Det behövs inget blodsvin nu! Nu så ryker Borka och pitsvängen fortare än han släpper sin första morgonfjärt. Ro mig! Hur då? Titta här! Titta vem jag knep alldeles nyss med egna händer. Förstår du, Ronja? Nu säger jag bara till Borka så här. Ska du stanna? Eller ska du ge dig av? Ska du ha tillbaka ditt orming eller ska du inte? Hej du lille Borkason. Ja men när ska du hem till far? Nej! Ditt omgud! Du kan inte göra så! Du kan inte göra så! Vad är det min dotter säger till mig att jag inte kan göra? Jo det ska jag säga dig! Röva kan du göra! Pengar, saker och vad skräp du vill. Men människor kan du inte röva. För då vill inte jag vara din dotter. Vem har talat om människor? Jag har fångat ett ormyngel. Lys. Den är en tjej för hand. Och nu ska jag äntligen få rent i mina fäders borg. Sen kan du vara min dotter, eller låta bli, vilket du vill. Fyll dig. Är det ett sätt att tala till sin far? Fyll dig! Storkas! Jag går upp till helvetenskapet. Skicka budet till Borka att jag vill se honom där genast. Och det är säkrast att han kommer. Säg honom det. Louis! Kom inte med din hand, jordminnet. Ormyngel eller inte. Det här såret ska tvättas. Och ut! Allt manfolk! För att pipsa ingen mer! Ni gör ändå aldrig annat än tjatig! Hör du mig, Mattis? Ut med dig! Och skitstövel, kom ut! Så jag får spotta dig i ditt eländiga svinatryne. Måtte vittorna komma och klösa ögonen ur dig. Din jävulska barnarövare. Fru Bövelen är som as du är. Din satans abedank! Du är en hård man, Mattis. Och en usel man. Att du vill ha bort mig härifrån, det förstår jag. För att du är på mitt barn! För att få din vilja fram, det är usel! Jag har inte kommit hit för att få höra dina tankar om mig, Borka. Vad jag vill veta, det är när du tänker ge dig av. Ja, först måste vi hitta en boplats där vi utan fara kan slå oss ner. Det kan bli brydsamt. Men! Ni ger mig tillbaka mitt barn. Så har du mitt ord på att vi ska vara härifrån innan sommaren är slut. Bra! Då har du mitt ord på att du får tillbaka din son. Innan sommaren är slut. Men jag menar att jag vill ha honom nu! Men jag får det inte! Men vi har fånghållare här i Mattisborgen. Din son ska inte sakna tak över huvudet. Låt det vara dig en tröst, Borka.
för vi skulle få en regnig sommar. Ronja! Mattis! Mattis, vi har... vi har fånghålor i underjorden på den här sidan borgen också. Ja, så inte heller din... Inte heller din dotter ska sakna tak över huvudet ifall det blir en regnig sommar. Tröstar du med det nu, Mattis? Du, det skulle jag också göra om jag hade ett sånt odjur till var. Och hur blir det? Ska du ge mig tillbaka mitt barn eller ska du inte? Ska du ge mig tillbaka mitt barn eller ska du inte? Visst, ska jag det. När du vill. Ja, och jag vill nu. Inte när sommaren är slut, utan nu. När du vill har jag sagt. I samma stund får du tillbaka ditt barn. Ja, byteshandel är byteshandel. En sånt förstår du på, din fähund. Har ingen barn. Vad är det? Men är det något nytt sattyg du har hittat på? Kom och hämta din son, Borka. Men mig kan du inte ge tillbaka någon barn. Jag har inget. Men det har jag! Och det barnet ska jag ha tillbaka, Borka. Nu. Förstår du det? Även om barnets far har blivit mer än råpligt galen. Ja, en barnarövare som Mattis. Man förstår att han känner skam men inte vill visa sig. Nej! Var är vi med henne? Hon är min syster. Hon har räddat mitt liv. Liksom Birk har räddat mitt. Går min son bakom ryggen på mig och håller sig till min fiendes avkomma. Min syster. Syster, ja det vet man ju hur vi med det om ett par år. Ronja! Tala inte till mig! Rör mig inte! Jag går själv! Birke! Mattis! Birk. Mattis! Ja, mitt barn, jag har varit så orolig. Var tänker du ta vägen? Tala inte till mig! Ronja! Vart ska du? Ronja! I klippen. Jag tror det är slut. Han sätter vattensborgen nu. För att få vara med Birk. Och sen dess var det bara elände i Mattisborgen. Allt var olikt och förfärligt och tyst. Och så mycket tystnad kunde Ronja inte stå ut med. Så hon bestämde sig för att flytta ut ifrån Mattisborgen och bo tillsammans med Birk i björngrottan. Titta, rubbissar! Och våren gick, så kom sommaren. Den här sommaren ska jag värma ett livets slut. Det vet jag. Men evig var inte sommaren. Långsamt dog den bort. Höstregnen satte sig in pinande envist. Och kylan kom. Och för var dag så blev det kallare. Och till slut så gick det att hålla vintertankarna borta. Thank you.
Hellström inte glad. Det är dags för henne att komma ifrån. Och värma sig en annan äldre liv. Birk! Vi bor i grottan. Mitt barn! Jag har mitt barn! Ja, ditt barn nu, Mattis. Hej, jag verkligen ditt barn igen. Sonja, mig! Som du alltid har varit. Mitt barn som jag har gråtit efter i dagar och nätter. Min Gud, vad jag har lidit. Sonja, är det som Lovis säger? Du kommer med mig hem bara, jag ber dig. Jag har inte bett igen, men jag gör det nu. Sonja, jag ber dig så innerligt. Kom hem till mig igen. Vink, Borkansson. Kom hit. Vad vill du? Jag är så klart dig! Men det gör jag inte. Istället så ber jag dig. Så innerligt. Följ med hem till Mattis Borgen nu. Det är inte så att jag tycker om det. Jag tror inte det är för all del. Fast botar vi gör det vad jag har förstått. Jag kanske kan lära mig också. Jag har haft tid att tänka en hel del på sistone. Jag måste tala ensam med Birk. Varför då? Jag kan gå och titta till min gamla björngrotta så länge då. Vi ska gå på hitta här och så. Jag ska sitta lite mer. Varför är jag ganska bra? Men låt det gå undan! Ska vi hem? Nu ska vi hem! Tror han att jag tänker stryka pojk och smattis rövarna? Frys ihjäl rejäl i björngrottan. Givet en sak man måste vara rädd om! Förstår du inte det? Och om du stannar i björngrottan över vintern så spiller du ditt liv! Och mitt liv! Hur kan du säga så? Hur kan jag spela ditt liv? Jo, för då stannar jag hos dig, din fårskalle där, vare sig du vill eller inte. Vet vad det är du säger nu, Ronja? Ja, att ingenting kan skilja oss åt. Det vet du med, fårskalle där. Inte vill jag spela ditt liv, Ronja. Det är det sista jag gör. Jag följer vart du än går. Om jag måste leva bland Mattis rövare till jag stolknar av det. Ja! Du förresten, vet ni vad Skallepär säger? Den stollen han tror att fogden och knäkterna vinner till sist. Om inte vi aktar oss. Och därför, säger han, så vore det klokast ifall Mattis rövare och Borkarövare slogs ihop. Ha! Då vet jag påfund, då har han gått om den gamla token. Det är synd att du ska ha en sån skitstövel till far. Annars hade jag kunnat fundera på det. Skitstövel kan du vara själv. Du tittar! Fint! Ser du en rövardotter? Alla dagar. Det vet du, systra mig. Alla dagar vid folkhälsan. Ronja! Går vi hem? Ronja! Mitt barn! Borka! Mattis! Borka! Vi kanske skulle slå oss ihop. Vad sa du?
Vi kanske borde slå oss ihop. Där! Där sa du för en gång skull någonting klokt, Mattis. Ja. Ett starkt rövband, det vore bra. Ja! Under en stark hodding. Ja! Ja, men jag vet att det skulle passa. Ja. Stark! Ja. Och rådig! Ja. Som jag! Kom nu, Borka, så ska jag visa dig vem som passar till hövding. Det finns ingen annan råd än att avgöra detta i ett vildjursmöte! Men jag lovar dig att du snart ska bli varm. Och jag lovar dig samma goda. Sorry att du ska vara så skitstövel. Jag kanske inte är för mig ordet för länge sedan. Så att hon nu får gråta och hon ser dig klart dagsljus. Nej, det är inte färdigt. Det är inte färdigt. Nej, men se upp nu då! Inte jag heller. Upp nu, Mattis. Se till att få ett slut på det här. Dag. Vi kan komma bättre tider för Borkheten. Ja, när du och jag inte längre finns. Du är väl din son, hövding, kan jag tro. Har vi Ronja då? Nej, hon vill inte. När hon säger nej så är det nej. Efter morsen. Ja, då. Men då blir det ju Birk. Ja. Du tror att Birk blir det här. Ja, det vill han. Ja, Birk Borkason. Ja! Är vi allt heligt? Ja! Alltid tänker Birk.
hövding så länge jag lever. Nej. Tänk hur mäkta skönt det är att då och då få vila och inte höra så mycket som ett pip från något manfolk. Där sa du ett sant ord. Skål! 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 Det glädjer mig att varken du eller Birgit blir rövare. Det kunde man vara med flyg förr i tiden. Jag säger inget annat. Men nu är det kärvare. Nu kan man bli hängd innan man vet ordet av. Ja, och då skriker folk och gråter för att ta vad de har. Skulle jag aldrig stå ut med? Nej, det skulle du aldrig stå ut med. Jag har tappat allt mandat, Louise. Ingen som lyssnar på mig.
Jag trodde jag skulle bli en stor och mäktig överhövding. Det skiter sig. Va? Ja, men de lyssnar ju inte. Men det tycker jag väl att inte. Ja, det gjorde de kanske i alla fall. Vet ni vad? Ni slutar att prata om det. Ni kan få komma hem till oss om ni vill. Men först så ska vi ta och sprykrubbra på det. Och lägga en bro och sätta ett nät. Att ni kan vara där ute att ni har risk för att falla. Men jag så kränna ner igen. Ja, jag så skit att falla en gång till. Men ni kan göra som de gör där ifall ni vill lämna Mattisborgen. Som handlar den här långa i blått. Han går så, men man kan också gå åt det hållet här uppe. De här repen som vi har, de får ni skriva över en. När vi ser tiden, ni får gå hem till oss. Så länge så kan ni ta skugga. Ta lite skugga under de här två bergsklumparna. Eller här någonstans uppe i skogen. Så får ni snart komma in till oss. Tack för att ni har glott.